torsdag. Det är alltså 2 heldagar kvar till kräftskivan. Tältet kom idag. Så att de håller på att montera det. Vi ska göra snaps. Vi har så mycket att fixa. Samma visa varje år. Det är först på typ dagarna innan som allt kaosar. Så att jag hoppas att vi hinner färdigt med allt. Eller det måste vi ju. Och be till gudarna att vi har bra väder. Alltså, jag orkar inte med ett år med mer regn. Blåst och att presssändningar flyger av. Och att vi får stå och hålla för glatta livet för att inte den ska flyga med. Och vi flyger med, ni fattar. Välkommen till kräftskivevloggen. Min första kräftskiva, Ted. Är du taggad? Vi kör. Vi har ju också tagit oss vatten över huvudet och fått Elins recept för snapserna vi hade på landet. Så vi ska göra vår hemmagjorda snaps till årets kräftskiva för alltså då 70 pers. Vad var jag på? 5. Vi börjar alltså med sockerlaget. För det måste kylna innan. Svalna. Så här, mina damer och herrar, kommer det om typ snart 48 timmar var fest. Helt sjukt. Alltså det är så mycket lastbilar och skit här nu. Är du stressad eller? Nej, det var bara mycket grejer för ändå på en och samma gång. 6 lastbilar liksom. Ja. Då är organic-bussen på plats. Alltså kolla vad gullig jag där. Så här kommer det serveras fördrink. Jag vet inte var öppnar man det liksom. Det är på den här sidan. Ja. Skölten här ner. Luckan ner, ja. Och det där uppe, jag vet inte hur. Känns det? Nej, men det känns bra. Jag tycker att det känns som vi har läget under kontroll. Bussen här. Va? Alltså, men jag och Alice har ju stöttat otroligt, eller hur? Vad menar Känner du? inte du att vi bara fixat allt? Jo, absolut. Ja. Absolut. Bussen är på plats, tältet är snart det på känns plats. mer som att idag och imorgon är liksom min prime time i det här. Jag tror lördag kommer vara din prime time. För då vill jag bara berätta till dig att jag kommer inte finnas på lördag. Jag ska bara bli snygg. Fordon efter fordon. Jag kommer med lite delikatesser, så här pynt till kräftskivan. Jag åker med. Ja, välkommen ombord. Medan killarna är ute och gör killjobb, ni vet att jag är pro för att göra killjobb, det vill säga bära tungt och hålla på och fixa och dona med tält och sånt. Alltså jag är en man ut i dess fingerspetsar, alltså snälla tro inget annat, pick me, choose me, jag älskar det. Men nu så ska vi göra snapsen och då är det alltså smak av hallon, vanilj, citron och jordgubb. Och så har vi även chili, ingefära, citron och jalapeno. De söta etiketterna. Nu har vi bara testlimmat på de här så att det är inte final resultatet, men egengjorda etiketter som vi gjorde i Canva och sen bara klistra på sådär. Så att sockerlaget har svalnat, vi har lagt fram allt som behövs, nu kör vi. Alltså it's a two-man job, en sitter, en jobbar. Men nu är vi lite paus, vi är lite låsta. Vad gör du? Okej hörni, så att för att göra de här så har vi då, vi har ju liksom mängdat så att alltså, vi har varit baking queens, alltså vad heter hon, Camilla Hamid? Nothing on me. Det stod en tant när vi delade ut så här. Sorry, vi ska ha fest nu så stör inte. Eller vi vill inte störa er, men stör inte. Då stod ju en tant utanför sitt hus så jag bara vågar inte gå och lämna den nu och sen ska jag stå och festa här på lördag, det funkar inte så. 4. 5. Åh gud, det här kommer vara den finaste kräftskivan. Alltså förlåt, men det är också trägolv. Jag har velat ha trägolv så många år. Tänkte vi ta en första sitt? Nej. Men jag får la smaka. Åh, vad gott. Är du sjuk i huvudet? För det här är det finaste man kan ha. Alltså, jag är inte klar med snapsen. Men han är vaken. Då häller vi i sockerlagret. Typiskt dålig grej att ha 68 olika bilar när man ska flytta på 68 olika grejer. Jag behöver inte flytta på den. Ja, du kan hjälpa till att putta. Okej. Broms. Jättefint ju. Vill du ha en drink? Men hörni, titta här. Det blir fin. Jätte.
Buster, mattorna ryker. Nej. Mattorna ryker. Nej. Aldrig. Jo. Nej. Jo. Nej. Vi måste ha mattorna. Nej. Måste vi det? Nej, nej. Men nu när vi har ett så fint trägolv. Nej. Aldrig. Bort. Alltså, vi har inte en liksom Vi gör det mycket mer rumsligt. Nej. Jo. Vi kommer ha fullt med fina vita bord här. Diskokulor. Det där vibar inte. Jo. Nej. Jag ska göra lite äggröra för att det är också så här. Nu är Buster iväg och han är iväg och fixar med någon båt. Givetvis. Och då är jag så här, fan, för jag tänkte att han skulle vara hemma till middag, men det är han inte. Och det känns så jävla, alltså riktigt ovärt. Att bara beställa Foodora för en. Alltså förstår ni, för det är ändå alltså det blir ändå mycket pengar. Så, och vi har ingen Cola Zero hemma och vi har ingenting. Så jag står i liksom, nej, jag får typ steka ägg. Vi har ingenting hemma. Alltså steka ägg och äta glass typ. Jag ska göra bordsplaceringen också. Och sen ska jag verkligen duscha och göra en hel hudvårds och allt rutin. Men jag måste berätta det sjukaste här. Då häromdagen skulle jag öppna och ge barnen gummibjörnar från vår kaffemaskin. Och ni såg på Instagram, ni som såg på Instagram vet ju. Men alltså hela vår jävla kaffemaskin ramlade ner. Alltså jag stod här stod jag med Ted och höll i honom. Och sen alltså hela den här flög ner. Och så har vi haft diskmedel där. Och det landade på golvet så blev det världens fläck. Men med det sagt, jag sätter mig med bordsplaceringen. Och imorgon är en ny kräftskivedag. Så att vi hörs då, tänker jag. Det var inte så kul att sitta när jag kommer att sitta med bordsplaceringen i typ 2 timmar. Och sen fortsätta imorgon för att alltså, den tar så lång tid. Men vi ses imorgon. 24 timmar till kräftskivan. Och det spöregnar, det är åskat. Alltså det måste vara bra väder imorgon. Nu kommer alla bord och allting, så nu så ska vi få upp det. För lastbilen kom inte in. Så här är allt. Och sen börjar dekorationen. Jag undrar, men vi borde kunna dekorera nu. Stockholms bordsuthyrning som kom, alltså förlåt, men vi har betalat för allt med otroliga personer som kommer att leverera. De var så gulliga och glada och det var verkligen så här, inget problem att de inte kom upp med lastbilen, utan de bara, vi bär, och så kom Buster och hjälpte till med avanten och då var de så här, gud, de har kraft kvar till fred. Men de var jättesöta, otroliga människor. Förlåt, men nu kommer jag in och skulle gå på toaletten hos Nicky. Och jag ska ju sova här på kräftskivan eftersom att Malin har då Buster och mamma har Ted. Och då har hon lämnat, jag bara, gud, man ska ut de här gulliga lapparna. Och sen fattade jag att det var till mig. Hoppas kvällen var lyckad. Ren handduk har du på sängen. Ta en dusch om du vill. För att ta bort sminket, öppna skåpet, puss och kram. Och en nej men. Nej men. Och så har hon gjort olika steg här. För att kolla. Tvätta bort sminket med en pad. Nästa lapp är mörkrosa. Förlåt, men var inte det gulligaste någonsin sett. Jag dör, Nicky. Förhoppning är då vi ska ta så mycket som möjligt, så att imorgon så behöver man liksom inte tänka utan bara njuta och vara gäst på min egen fest. Nu börjar det äntligen likna något. Tycker ni då? Ser det fint ut? Ja. Och titta, där uppe ska en DJ stå. Vid bordet där på scenen. Jag har varit hämtat barn, men man är ju så här lagom stressad. För killarna där ute, jag tänkte att man håller på med kräftskiva, men någon målar motor och någon meckar med någon bil. Kräftus leveransus. Det
står signalkräftor på alla. Nej. Jo, det står ju här. Signal. Ser jag här, det står signal på alla. Det är bara Nej, signal. det står inte på alla. Du är så elak. Oj, men nu räcker det ut med massa jävla massa. Vad är det där? Det är bara is som man Aha. Åh, Viktor! Vi har fått med normale-dill igen, så att nu blev det med normale till middag. Ja, till middag. För vi älskar med normale. Bästa stora syster var. Jo, men det gör det. Alltså klockan är 29, han är fortfarande vaken. Vi är fortfarande här, vi jobbar. Nu åker jag dock hem och nattar barn. Ni ser ju alltså hur trött jag är. Så får vi bara hoppas att allt det här är finemang fint när jag kommer hit imorgon. För att nu lämnar vi över det här till killen, stafettkillen. Stopp, nu går vi, nu åker vi hem. Hörni, säg godnatt. Nej, kom, nu går vi. Today is the day. Och man var bra då att Ted, som är världens snällaste, valde att fucka ur. Så att jag tror vi kom hem vid typ 21, gick och la oss. Ted vaknade vid 22, mellan 22 och typ 23 så skrek han bara. Och jag och Buster var såhär, vad är det som har hänt? Jag bara, måste vi åka in till akuten? För han är ju inte så här. Verkar inte som han hade ont i magen heller. Alltså Buster var vaken till 3:30 och sen tog jag över och var vaken. Och sen nu är det bara påt. Alltså jag behöver koffein. Men hörni, jag vet inte om jag kommer hinna blogga så mycket mer nu. Utan nu väntar vi bara på de sista leveranserna. Vi ska kyla allt. Personalen kommer, vi ska briefa dem. Vi ska göra dukningen klart så bordsplaceringen ska bli klar. Ja, ni fattar. Vi kommer ha mycket att göra. Så att vi ses när det närmar sig. Vi är så taggade. Förmiddagen är det här då bar, men på kvällen så blir det alltså Later Gretes, alltså ni vet det här nya, alltså otroliga korvstället som öppnat upp på Strandvägen. Det här är jättekul att stå och spela här. Ja. Vi är redo, alltid på sin plats, alltså vi har haft god med tid. Vi har bra team på plats. Alltså vi är trygga händer, eller vad säger du? Jättebra. Vi tackar som fan. Ja, allt ansvar överlämnar vi nu till er. Helt rätt. Så nu ska vi bara dricka martini prosecco. En liten paloma coming up. Så att nu är alla välkomna. Fan, min kebab. Ja, alltså Erik, så här tyst har vi aldrig. kör upp för alla. Nej. Nej, man får dricka först. Hej, hej. Mitt namn är Lojsan. Här är mina ögon. Är ni med? Ja. Sista klippet får väl sätta ribban på kräftskivan. Den var otrolig.
Alltså gästerna var otroliga. Det var inga skandaler, ingen blev liksom för full. Personalen alltså var 10 poäng. Jakob var 10 poäng. Alltså jag kanske inte var 10 poäng. Jag körde tydligen lite för mycket karaoke och det skäms jag lite över nu. Gå ner från scen, Lojsan. Det är ingen som vill ha dig där. Du sjunger fult. Men låt mamma ha lite kul också. Man har inte varit ute på hur länge som helst. Havskräftorna var 10 poäng. Drinkarna var 10 poäng. Alltså Paloma. Alltså ni måste köpa hem Patron och sån här Rose Tonic eller nu vad man blandar om. Alltså det är så gott. Det var alltså gårdagen. Alltså det var den bästa sista kräftskivan. För det här är nog vårt sista år. Vi styr en sån här stor kräftskiva. Vi har haft den nu typ 7 år i rad nästan. Med paus från att jag var gravid och lite så. Men den här satte verkligen tonen på hur exakt så här vill jag avsluta. Jag hade liksom gåshud igår på kvällen för att det var så bra. Det var också så rolig grej att så här, innan har vi typ haft vår korvvagn. Man bara, det är så orimligt att vi äger en korvvagn, men det gör vi ju. Men nu hyrde ju vi in Gretes som är ett nytt så här korvställe som alltså har otrolig korv på Strandvägen. Så vi avslutade liksom kvällen med att de var här och gjorde skitgoda korvar. Och det är också så här, det är första gången i världshistorien som vi har kvar sprit. Men korven tog helt slut för folk älskade den här korven, den var så god. Och det folk skrika bara, det är bättre än Günthers. Och i morse när vi vaknade så Malin, Busters mamma, hade ju Ted. Och vi märkte ju liksom att han var lite hängig, han skrek ju och vi fattade inte vad det var. Och i morse såg vi det. Han var helt geggig i öronen så han har fått en dubbelsidig öroninflammation. Så att vi har liksom idag städat upp allt, tagit hand om alla barn. Liksom, vi har haft besök, fika och vi har då haft en läkare här som kom hit och skrev ut Kovepenin. Så nu går han på penicillin. Buster tog med honom för han skulle åka och hämta någon bil i Vallentuna. Och då tog han med Ted så att Ted fick somna i bilen. Och nu ska jag packa ihop och avsluta den här vloggen. För att alltså, jag vill bara gå dagen på repeat. Alltså den var så bra. Alltså det finns ingenting. Ja jo, förutom att jag försökte hångla med folk igår. Man bara, alltså sånt, förlåt mig Josse. Men sånt gör Josse på fyllan. Jag är inte så. Men tydligen igår så skulle jag göra det. Ja, sorry. Men ja, puss och kram. Nästa vlogg blir lite mindre stökig. För att idag är det ju torsdag när den här släpps. Så att vi har kidnappat Josse på hennes möhippa. Det kommer bli så jävla kul. Ni kommer få alla nice härliga detaljer med planeringen och allt i nästa vlogg. För nu sitter vi på ett plan på väg till okänd destination. Jag är så taggad. Så ni kan ju se mer av det på story. Puss och kram. Otrolig kväll. Och alltså tack till alla inblandade som har hjälpt oss. Och jag kan länka tält. Jag kan länka vad vi hyrde in allt ifrån. Red Bull har också hjälpt oss otroligt mycket med det här. Nu lämnar vi Djursholm och åker tillbaka till oss.